herrar, nu är det dags för ett helt nytt inslag i programmet. Allting började med att jag sjöng fel på en Jimi Hendrix-låt. Istället för Excuse me while I kiss the sky så sjöng jag Excuse me while I kiss this guy. Ja, men det är ganska vanligt att man gör det. Så jag gjorde så att jag frågade lite olika kändisar vilka låtar som de har hört fel text på. Och jag tänkte att jag skulle redovisa svaren i det nya inslaget vi kallar för Felhörda låttexter. Det är alltså kändisar som har hört fel på klassiska låttexter helt enkelt. Här är första. Orup och Anders Glenmark sjöng Upp över mina öron, över hela min kropp. Carl Bildt hörde Upp över mina öron som utgör 90% av hela min kropp. Mauro Scocco sjöng En sång för alla de som aldrig hittat någon att dela sin glädje och sorg med. Håkan Juholt hörde En sång för alla de som aldrig hittat någon att dela sin hyra och el med. Mikael Wiehe sjöng väldigt, väldigt fint. Det här är ditt land, det här är mitt land. Från Alestenar till norra Lappland. Jimmy Åkesson hörde, det här är mitt land, dra åt helvete. Det var vad han hörde. Han hörde ju fel. Och avslutningsvis, Anna Bok sjöng A, B, C. Kungen hörde B, C, A.